Utvecklingen går framåt i ett rasande tempo och aldrig någonsin har bilarna varit så tekniskt avancerade som nu. Bränsleeffektivitet är bland de viktigaste egenskaperna hos en bil idag. Cylindrar som stängs av när de inte behövs, bromskraftåtervinning, lättrullande däck, steglösa växellådor och start-stopp-teknik är exempel på saker som sparar värdefulla droppar. Och det här gäller allt från burkiga småbilar till extrema lyxbilar. Men sen finns det undantag. Ford Mustang Shelby GT500 är det respektingivande namnet på den här besten. Och som vanligt när den gode Carroll Shelby sätter sitt namn på en Mustang, då menar han allvar. Den här bilen är skapad för en enda sak. Att njuta varenda liten droppe bensin maximalt. Och då menar jag inte det på det traditionella sättet att man ska komma så långt som möjligt på varje liter. Nej, jag menar någonting helt annat. Det sitter en gigantisk kompressor där framme och skottar in frisk luft i burkarna. Ljudet är klart beroendeframkallande och dessutom sådär lagom odämpat. Ja, kompressorn gnyr högljutt under press och kastar den nästan 1800 kilo tunga bilen från 0 till 100 på 5 sekunder. Men det är inte prestandasiffrorna som imponerar mest, utan bilens kolossalt karismatiska karaktär. I samarbete med Fords Special Vehicles Team har Shelby skapat den hårigaste Mustangen sedan 60-talet. Under den pubertalt spända huven ligger självklart en V8 på 540 hästar och monstruösa 691 Nm. Shelby GT500, det är en ganska simpel bil, men i ordets allra bästa bemärkelse. Mycket motor och lite grepp. Blir det bättre? Vad gäller kvalitetsintrycket så är det också enkelt. Materialen har knappast någon lyxig känsla, men passformen är god och knappar och reglage sitter där de ska. Inga konstigheter. Växellådan i den här bilen är helt magnifik. Riktigt korta slag, skön mekanisk känsla. Och växelspaksknoppen är gjord av ett företag som normalt sett tillverkar biljardbollar. Ett annat trevligt inslag i interiören är de här Alcantara-inläggen på ratten som ger lite bättre fäste än skinn faktiskt. GT500 har ESP som standard och det går att stänga av i två nivåer. Det ena om man vill kunna leka lite grann och det andra om man vill leka desto mer. Den bara ålar sig liksom. Ja, men understyrning är ju sällan ett problem. Ja, Shelby GT500 är måhända inte riktigt lika förfinad som vissa tyska sportbilar. Men den har ändå sina poänger. Ni vet hur det är med David Beckham och hans högerfot. Han är extremt bra med högerfoten. Han är fantastisk på att slå inlägg. Men det är allt han kan. Han kan ingenting annat på en fotbollsplan. Lite grann så är det med den här bilen också. Den är en one-trick pony, den kan en sak och det är att trasa sönder bakdäck. Men det gör den väldigt, väldigt bra. Oh. Det är som en aerobicspass på fyra hjul. Det är fantastiskt, fast kanske inte i blått med vita ränder. Det är snyggare med röda ränder. Eller röd med vita ränder. Släckaste kanske svart med gråa ränder eller vita ränder. Det mest klassiskt är vitt med blåa ränder.
Det där är halvgas liksom.